Jag ska recitera en dikt av Hedvig Charlotta Nordenflykt under kulturfesten. Och Nordenflykt, hon är ju en av Sveriges första feminister. Och att hon går före så många kvinnor efter henne och gör sin röst hörd som författare, som poet, det är otroligt inspirerande. Hon har skrivit mycket, det var svårt att välja, men den dikt som talade till mig speciellt, det är en dikt i en större svit om sorg, där hon berättar om hur det var för henne när hon förlorade sin man efter bara ett års äktenskap. Hon är några och 20 och det fullkomligt slår henne till marken. Och jag hör hennes röst som responderar till Jobs bok i Bibeln om att lidandet också är en del av det här livet. Och det kan ni få höra mer om på kulturfesten.